Nu ska vi fortsätta och ta en promenad här. Det är en kyrka här. Det enda kyrkan här är Mariefred. Här ska jag... Nu ska vi gå upp här. Nu ska vi kolla den här. Vad är för stenen här som står här? Kan du läsa? Man kan inte skjuta Filippina. Det är en kyrka här. Så. Nu är vi på väg till vattnet. Taram, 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 taram. Oh my god. Det var en lilla hunden där. En liten bobby. Station. Vad betyder det ombord station? Mm. Det är olika bilder här som man kan läsa. Sluta. Tina.